Stay High Habits Remix med Tove Lo och Hippie Sabotage i morgonpasset i P3. David Kudjo och Hanna är här och vår egna historiker som jag du har frågat för att få kalla dig, Bo Eriksson är här och vi pratar löpningshistoria och vi har pratat om hur man sprang innan man sprang som vi gör idag, alltså konditionsmässigt. Men sen börjar ju tävlingsformerna, eller hur? De olympiska spelen markerar ju en ny fas i löpningens världshistoria. Ja. Den här konstlöpningen som vi talade om förut, den trängdes liksom undan av den här mer organiserade friidrotten. Mm. Och det var ju olympiska spelen. Alltså tidigare sprang man ju då på torg och gränder och man hade liksom vid högtider och marknader och så. Men nu skulle det äga rum på bestämda datum varje år och på bestämda arenor med bestämda mått och man hade klockor och allting skulle liksom, det skulle bli världsrekord och allting skulle bokföras och så. Och det här var ju 1896, det första olympiska spel. Och då anordnades det också ett maraton. Mm. För nu har vi tendens att tala just om maratonlöpningen. Just det. Och det här första maraton, det är ju rum i Aten. Och där var det faktiskt en grek som vann det här maraton. Men vi hoppar över det. För det finns två stycken skandallopp i olympiska spel med maraton. Och maraton har liksom alltid förföljts egentligen av skandaler. Det händer alltid någonting. Typ doping och sånt där. Nej, det är mer så här 100 meter och 200 meter. Ja, precis. Ja. Och det är såna här streakers eller vad det heter, såna här som springer nakna. Ja, och de klär ut sig. Förut så, kvinnor fick inte springa maraton. Det var först fram, alltså i OS fram till 1984 i Los Angeles var första gången. Och innan dess så klädde kvinnor ut sig till män så där och deltog i lopp. Så det var alltid så här skandal. Mm. Men i olympiska spelens tidiga historia så är det två stycken skandallopp. Det första är 1908 i London. Mm-hmm. Och det här var, det är en ganska en tragisk historia. Så det är liksom kanske inte så roligt, men det är också viktigt att berätta. Då är det så här. Det är 3 kilometer kvar till mål. Maraton är ju 4,2 mil då. Mm. Mm, 42 kilometer. För långt är för att fråga mig. Word. Alldeles för långt. Typ det är långt, men de har väl förhoppningsvis tränat en del. I alla fall, det är 3 kilometer kvar till mål. Mm. Ledaren, han heter Jefferson eller något sånt där. Charles Hefferson heter han. Så, Charles Hefferson. Hefe. Han är Englands född, men tävlar för Sydafrika. Han leder. Och efter honom så finns en italienare. Vad heter han nu? Dorando, just det. Jag tittar, jag kommer aldrig ihåg honom. Dorando Pietri. Mm. Och han har liksom kämpat och kämpat för att komma ikapp. Det hör samman med den här historien. Den här engelsfödde... Som en vanlig löpningsgrej i ja, nu. Precis. Ja, och tänk nu, 3 kilometer kvar till mål. Och den här liksom sydafrikanen då, han känner sig att jag är ganska trygg på att jag kommer vinna det här. Så då är det en åskådare som erbjuder honom ett glas champagne. Så han stannar och tänker, ja varför inte? Jag skålar liksom för segern och sveper i sig ett glas champagne. Mm. Och det här vet ju alla som håller på och tränar att alkohol och löpning, i alla fall inte samtidigt liksom, funkar. Det går bara inte. Men 3 kilometer om man har klarat så långt innan. Ja, ett maraton. Så han faller ihop där, det kramper i magen och kommer ju aldrig kunna resa sig upp igen. Då är det ju italienare som nu är ledaren, eller hur? Ja. Och han, det är en liten spenslig man, jag ser bilder på honom där. Och han springer lite såhär duk på huvudet där, för det är väldigt varmt i London. Och han kutar på som tusan och får höra att liksom, du kan vinna. Men efter honom så kommer en amerikan, John Hayes. Så han kan inte slappna av, så han springer och springer. Och när han kommer in på läktaren, då är han så förvirrad och utmattad att han hittar inte. Han vet inte åt vilket håll han ska gå, för han kan inte springa längre. Och jag ser bilder på det här, det är helt tragiskt. Han faller ihop. Åskådarna står upp och undrar, vad är det som håller på att ske? Håller han på att dö? Mm. De kallar det kommer läkare dit. Polisen, vet, såna engelska poliser, så kommer fram dit. Och funktionärer, alla står där. Och de mer eller mindre puttar honom in i mål för att han ska vinna. Och sen direkt på en bår iväg till sjukhus. Aha. Och man vet inte om han ska överleva eller ej. Och så kommer John Hayes in, amerikanen, på tredje plats. Mm. Och amerikanerna överklagar det här. För de tycker att så här får det inte gå till. Man får inte hjälpa en löpare över mål. Så segern går till amerikanaren. Och den här Dorando Pietri, han överlever faktiskt. Så att dagen efter så får han ett specialpris av drottningens hand. För att han ändå sprang så pass bra. Men han blir diskvalificerad. Men, och det här var ju en stor skandal. Därför men hur gick det med den här stackaren som drack champagne då? Ja, han ligger och krampar. Ja, han fick väl en god smak i munnen kan man säga. Champagne var både dåligt efteråt. Men han överlevde? Ja, han överlevde. Jag trodde men skandalen, men skandalen var att för man var lite osäker 1896 på det första maraton. Mm. Att ska vi ha det här? För det här är ju farligt. Därför de anspelar ju på myten om budbäraren som meddelar det här och bara föll ner och dog. Ja. Och då börjar det tala om, ja men tänk om det är farligt verkligen maraton. Ska vi verkligen ha det här igen? Och då kommer nästa skandal.
Och det är OS i Stockholm 1912. Nej, men här kan det väl inte varit någon skandal? Vad var det som hände då? Vet ni? Med maraton. Ingen aning, men jag anar att du har koll. Ja. Jag anar också att det har någonting med löpning att göra. Ja, det har med löpning att göra. På maraton. Det är en portugis som dör av värmeslag under maratonloppet. I Stockholm? I Stockholm. De prickade in den dagen. Alltså. Ja, och då blev den här diskussionen att det här är väldigt, väldigt farligt. Och kvinnor, man hade diskuterat, ska kvinnor få springa maraton eller ej? Då förbjöd man det för kvinnor. De fick inte springa maraton. Och det dröjde som sagt ända fram till 1984 i Los Angeles som det var tillåtet inom OS-sammanhang för kvinnor. Man ansåg det för farligt. Men fanns det inte en kvinnlig löpare som var superkänd? Hette hon kanske Betty? Betty. Men Betty har inte sprungit maraton. Hon har inte sprungit maraton, men vi kan ta Betty. Ja, men vi tar Betty efter en låt. Mm. Spännande. Mm. Har ni några frågor till Bo så skicka in dem till 72250, skriv P3 mellanslag och så skickar ni in det. Eller SMS alltså. Eller det alternativet.
Din enda vän med Kent i morgonpasset i P3, David K. Johanna och Bo Eriksson är här och hjälper oss att knata oss igenom löpningens historia. Mm. Och Kodjo frågade ju om det var någon Betty som du tog frågade om. Vem var det? En känd löparkvinna. Ja, det här är ju löpadrottningen i historien. Hon är ju okänd idag. Men det var inte länge sedan hon dog faktiskt. Hon dog 1999, föddes 1911. Elizabeth Betty Robinson. Mm. Föddes i Riverdale i USA, en liten slumrande ort i Illinois. Mm. Och hon var ett löparunder som världen icke tidigare hade skådat. Mm. Kanske aldrig kommer att skåda igen. Mm. Historien är följande. Hon var tvungen att åka tåg till sin lilla skola. Mm. Och för att hinna med tåget så var hon tvungen att springa ibland. För hon var sent ute, som barn plägar vara. En lärare sitter på tåget och ser den här lilla flickan springa till tåget. Vad heter hon efternamn? Förlåt. Robinson. Robinson. Mm. Hon kommer säkert en Hollywood-filmatisering inom en snar. Vi får hoppas det, för det är en solskenshistoria där solen gick i moln. Och hon sprang och läraren såg liksom att det här är helt otroligt. Hon hann med tåget trots att tåget hade startat. Och hon kom och satte sig liksom alltså anfall hos läraren. Och så sa den här läraren, nästa dag ska vi ta tid på dig när du springer. För han var lite intresserad av löpning. Och insåg ju nästa dag då när hon hade sprungit att det här är ju ett löparunder. Så lärarna skramlade ihop så att hon fick ett par löparskor och fick träna. I hennes första lopp, tävlingslopp som hon ställde upp på 100 meter, så kom hon tvåa. Mm. Den som vann var rekordhållaren på 100 meter. I det andra tävlingsloppet som hon sprang vann hon och slog världsrekord. I det tredje tävlingsloppet kvalade hon in sig till olympiska spelen 1928 i Amsterdam. Men hur kunde hon inte kvala in sig när hon slog världsrekord? Ja? Jo, men de hade ändå kvaltävlingarna som var ett annat lopp. Ja. Okay. Ja, men det kan hända saker du kan dålig dag. Det här visar att hon är högpresterande i varje lopp. Ja. Så ställer hon upp 1928 i OS i Amsterdam och vinner naturligtvis guldmedalj. 1932 ska det anordnas olympiska spel i Los Angeles och hon tränar och tränar och det är nu solen går i moln. Hon är ju amerikanernas stora favorit, i alla fall på damsektionen då. Då är hon ute och tränar väldigt effektivt och det är väldigt varmt och hennes pappa är delägare av en flygplansfirma av något slag. Och då föreslår hon sin far att kan vi inte ta en tur med planen, för den saknar en kabin så att det blir lite luftigt och svalt och så. Och de åker upp och planet åker i spinn och det bara rusar rakt mot marken. Men fadern lyckas få upp planet lite grann och ser det mjukt underlag, men de kraschar. Och hon skadar sig rejält. Läkarna tror inte att hon ska kunna gå igen. Men hon får ont i höften och sen överlever hon, eller hon klarar det här, hon går med kryckor och så, men hon kan ju inte vara med på spelen. Men hon dyker upp 1936 i OS i Berlin. För hon gav sig inte. Hon slängde iväg kryckorna och övade och övade. Hon kunde aldrig bli lika snabb igen. Nej. Men hon var med och vann guld på 4x100 meter stafett för kvinnor i Berlin 1936. Det är helt sjukt. Ja. Bra avslut. Man undrar vad som hade hänt om hon inte hade skadat sig. Ja, men hon hade ju fortsatt att tävla. Fast jag tycker det hör till dramaturgin att hon skulle skada sig någon gång i sitt liv. Ja, det är lite så amerikanskt. Mm. Man ska gråta lite i mitten där. Men alltså, jag kollar på bilder på henne. Hon är ju hur snygg som helst. Och bara så här, världens kraftpaket. Ja, och hon är så lycklig när hon går i mål. Hon sträcker upp armarna och liksom skriker ja! Ja, det var Betty, gott folk. Nu ska vi köra igenom lyssnarfrågor och kanske lite dylikt i nästa prata. 72250 ifall ni vill smsa in er sista fråga nu innan vi kör igång. Nu är det låt.
Haller med Rebecca och Fiona i morgonpasset till P3. Och nu så kan vi gå på lyssna frågor, för nu har vi inte så mycket tid kvar, tyvärr. Men vi har med oss Bo Eriksson i studion som vi har pratat löpningens historia med. Och jag vet inte hur det ser ut på frågefronten. Oskar har en fråga om maraton. Hej, en del bilder och målningar. Nej, det var inte maraton, fan. En del bilder och målningar visar löparna från Grekland under tiden för de antika spelen som nakna med hjälmar och sköldar under loppet. Sanning och historia bakom detta, skriver Oskar. Mm. Sanningen var faktiskt att man tävlade utan hjälmar och rustning. Man sprang nakna, som man säger, men man hade ju troligtvis en liten så här för att dölja könet. Men och så var man in blad. Ja, något som liknade fikonblad kanske. Mm. Och så smorde man in sig i olja. Mm. Och det glänste brun fint. Man måste bli. Ja, men det kanske de redan var i och för sig. Mm. Mm. Och så sprang man. Men sen fanns det säkert olika varianter av den här löpningen. Men den traditionella bilden är ändå att man vid de olympiska spelen, som vi kan kalla dem då, att man sprang nästan naken, eller så gott som naken. Men sen kan man ju ha lagt på utrustning också. Alltså det var ju för att visa sin manlighet. Mm. De här segrarna hyllades ju som gudar. Man reser statyer över dem. Och då la man säkert till. Och då la man säkert till ett litet svärd och ett sköld också på de här statyerna. Apropå den här konstlöpningen, Maja skriver, god morgon gänget. I Finland tävlas det ju i att springa med sin fru på ryggen. Ja. Det heter kärringkonka. Ja, jag vet. Så det finns. Gör det på riktigt. Ja, alltså. Ja, det är flera som har hört av sig. Ja. Jag vet. One step forward, är det något som har hängt kvar sedan förut? Ja, men det är det som är så intressant. Jag tror att det är väldigt få, inte ens de som praktiserar det här, som vet, känner löpningens historia. Att det här är inte något nytt. Konstlöpningen är en del av löpningens historia. Man har alltid hållit på med såna här saker. Och man tränar på det. Ja. Sen kan det ju vara ploj när man gör det. Men tro mig, hämta er mormor och farmor och ta upp henne. Eller morfar. Liksom. Ja. Det är lite tungt. Jag hade möjligtvis kunnat ta farfar på ryggen, men andra hade aldrig gått. Jag sitter och kollar på det här nu. Det är ju väldigt intressant att se. Alltså för vissa springer ju med sina fruar upp och nervända på sig. Ja, det är 2.0. Ja, men det finns så mycket, och det finns ju baklängeslöpningen, den har vi inte nämnt liksom, men det finns massa med såna här saker som är stora grejer i historien. Nu är du visserligen historiker, men löpningen idag, det skrivs böcker. Mm. Alltså det blir ju en livsstil. Man pratar om så här, man kan springa hur långt som helst och liksom Martina Haag som har liksom blivit någon slags. Ja, men hon är ju verkligen så här. Jag var en småtjock hemmafru. Jag tröttnade på det. Nu kan jag inte sluta springa. Det är det bästa jag vet. Jag har en sån här far- och efterlivsstil. Ja, precis. Jag skulle också vilja uppleva det där, känner jag. Ja, men det är bara att börja. Vem som helst kan börja. Men alltså, hur lång tid tar det innan man blir så jävla hooked på det som alla andra är då? Det blir du efter första steget. Nej, första steget har vi tagit några gånger. Tar vi det jävla tillbaks. Nej, men så här, man måste tänka igenom. Varför vill jag springa? Ja. Och när man har hittat sin egen hållning i det, så är det bara att börja springa. Men ta det lugnt. Bli inte för ivriga, för i början går det bra. Ja. Men jag vill nämna en sak bara med det här att löpning är folkidrott. Mm. 1960-tal blev just den här långdistanslöpningen en folkidrott. Alltså det blev väldigt, väldigt populärt. Ja, det har vi lärt oss från Anchorman. Vadå? Ja, det finns en scen där de pratar om det. We're gonna go and try this new thing. It's called jogging. Ja. Och det, och det är också. Jag hade en keps när jag var liten, den stod sluta grogga, ut och jogga. Ja visst. Leva som man är. Så jag hade aldrig groggat. Men vi har fått in en grej från Jesper PR Linde som skriver: har det funnits några revolutionerande löparstilar som ändrat spelet fullkomligt? Jag tänker typ V-stilen i backhoppning. Tack för ett awesome program. Eller det här, vad heter det när man vad fan heter det när man hoppar över en. Ja, saxar. Nej, jag har höjdhopp. Nej, det är klart. Tittar man på ett maraton eller ett löparlopp så kan man se alla löparstilar representerade. Ja. Utom en. Of course. Och det är baklängeslöpning. Så där skulle jag säga att det finns en löpningsform som idag lever på undantag. Ja. Domare, fotbollsdomare, tränar på baklängeslöpning. Gör de det? Ja, men tänk på när de springer. Det där gör man inte bara sådär, va? De är ganska snabba på 100 meter baklänges. Ja. Boxare gör likadant. Så där kan man säga att det är en löparstil som man inte sysslar med så mycket idag. Men som förr i tiden spelade en större roll. Mm. Och baklängeslöpning är också rekommenderat för de som sysslar med vanlig löpning med framlängeslöpning. Ni som är ute och tränar, prova gärna. Ta en kilometer och spring baklänges.
Det är, ja, det är bra för koordinationsförmågan. Det är bra för det är som man landar på fötterna. Ja, just det, och det är bra för löparkänslan. Uh-huh. Det är bra också för musklerna. Du tränar andra typer av benmuskler när du springer bakåt. All right. Och när du har gjort det och sprungit så en kilometer och så springer du en kilometer framåt, så kommer du känna, oj vad mycket lättare det går. Så det är att rekommendera. Men kan det ha någonting med det här att göra? Någon som skriver, hej, jag hävdar ofta att urmänniskan sprang så att det landade på tårna och sköt ifrån med tårna. Ja, just det. Och att detta är mer skonsamt för rygg och fötter, vilket inte går med joggingskor utan bara går barfota typ. Stämmer detta? Men så här är det. Springer man så att säga på tårna, Thomas Ravelli i mål, han var ju väldigt skicklig och snabb som målvakt därför att han alltid sprang på tårna. Man är mycket snabbare. En fotbollsspelare ska inte sätta ner hela foten om du inte naturligtvis har bollen och du håller på att bli tacklad, utan du ska ju sätta det lite längre fram på fötterna. Då springer du snabbt. Men det kan vi ju se på sprinters också. Ja, visst. Bara på foten. Ja, exakt. Så du ligger liksom, du lutar dig framåt i steget. Då får du bättre löpartider. Det där kan man träna på. Gud, det här, nu känner jag... Motivation. Ja, jag känner så här, jag måste testa det här. Ja, ut. Men inga högklackat. Och så bara, nej, men jag borde ändå testa. Du har ju så fina löpskor. Jag ska ta med dem till landet nu. Ja. Bosse, som jag nu väldigt börjar kalla dig. Jag kallar mig Bosse. Ja, men du gör jag det. Jag går under många namn, men det är ett av dem. Tack så hemskt mycket för att du kunde komma hit idag. Tack för att jag fick komma hit. Hoppas du kommer tillbaka. Gärna. Du är så nischad på så många ämnen. Ja, jag tar allt. Ska du ut och springa idag? Jag hinner inte det, jag har ju gäster. Men annars hade jag tänkt, söndag är ju långpassen. Kan du ut och springa med dem också? Bra idé. Ja, det är en egen... Nu kör vi nyheter. Det här är Dina Apak som du hör i Tankesmedjan i P3. Måndag till torsdag efter klockan 16. Men nu blir det ekonyheter. Klockan är 10 om ekonyheter. De 7 tillfångatagna OSSE-observatörerna i Ukraina har nu släppts. Det uppger AFP och Reuters som citerar den ryska nyhetsbyrån RIA. OSSE-observatörerna togs till fånga av proryska separatister i Slaviansk för en vecka sedan. Även en svensk observatör till fånga togs, men han släpptes tidigare av hälsoskäl. Och i staden Kramatorsk pågår strider mellan den ukrainska armén och proryska separatister. Samtidigt har 130 personer gripits misstänkta för sammandrabbningarna i Odessa igår. Inte en enda polis, inte en enda polis, säger en chockad Odessabo som filmade det som hände igår kväll vid fackförbundens hus. Huset belägrades av proryska demonstranter som sköt från taket och kastade brandbomber mot de pro-ukrainska nedanför. Men de hade också skjutvapen. Unga killar i skottsäkra västar med blågula armbindlar sköt med pistol mot huset när andra kastade brandbomberna som satte eld på huset. Ingen där nere ville först hjälpa dem som försökte ta sig ut ur byggnaden. De flesta dog av rökförgiftning eller när de hoppade från fönstren. Idag utlyses 3 officiella sorgedagar i den multietniska hamnstaden Odessa. Över 130 har gripits som en följd av de våldsamma sammandrabbningarna. Från hela världen kommer fördömanden mot det brutala våldet, det värsta sedan i februari i Ukraina. Men i gryningen fortsatte ukrainska arméoffensiven mot proryska separatister i öster. Hårda strider ska pågå kring staden Kramatorsk. Sjukhuskällor uppger att minst en dödats och många är skadade. Det rapporterade vår korrespondent Maria Persson Lövgren. En 31-årig man och 30-årig kvinna begärs häktade på sannolika skäl misstänkta för mordet på den 8-åriga flickan i Karlskrona. Flickan hittades död i sitt hem tidigare i veckan. Det hade gjorts en anmälan om att flickan misstänktes ha blivit misshandlad tidigare, men den blev liggande utan åtgärd på socialkontoret. Häktningsförhandlingar kommer att hållas på söndag. Svenskarna blir allt mer skeptiska till kärnkraft, visar årets SOM-undersökning från Göteborgs universitet. 50% vill att kärnkraften avvecklas. 2010 var det fler som ville ersätta uttjänta reaktorer med nya än som ville avveckla. Så dagens väder. Götaland får först sol, men efterhand ökar molnigheten. I Svealand och Norrland halvklart i mulet och i eftermiddag regn eller snöblandat regn. Götaland och Svealand får 7-13 grader, i Norrland 0-7 grader, medan fjällen får ett par minusgrader. Ekot Sara Öberg. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar musik.
And I'm